Jag är övertygad om att nästan alla människor är obotligt religiösa. Och ändå så går de allra flesta inte i kyrkan. Och det får mig att tänka på den brittiske komikern John Cleese som berättade i en intervju om den boken han allra helst ville skriva. Ni vet att det är ganska pryd, men han ville skriva en bok som hette What Religion Would Have Been If The Church Hadn't Fucked Up. Det är så många som bär på en längtan, som letar efter en kyrka och ett sammanhang, men som känner att de inte passar in. Och kanske de mest andligt sökande, de mest ärliga människorna är de som till och med tar avstånd ifrån kristendom och kyrka. Det är som att vi som kallar oss religiösa och kristna inte tål att Gud är större än oss själva, som om vi måste hålla Guds kärlek i schack. Det är som att vi inte kan ta in kärleken, att vi inte vågar tro att Gud är större än våra invanda religiösa och sociala ramar. Att Gud är stor, att Gud är på riktigt, att kärleken är störst av allt. Det är som om religionen, när den blir ett samfund, en vana, också blir något som vaggar oss till sömns, som gör att vi inte tar vårt ärende på allvar, som till och med kan motarbeta dess ursprungliga ärende. Men Gud är frihet. Gud är kärlek. Och ju mer vi försöker låsa in den i särskilda rum, språk och geografiska områden, desto mindre får vi del av Guds villkorslösa kärlek. Visst är det tråkigt hur tomma våra kyrkor i allmänhet står. Våra omåttligt vackra, rymliga, k-märkta, byggnadsvårdade, personaltäta kyrkor. Visst är det beklämmande att det är så här tomt. Det är inte tomt idag. Och människor som fryser, som har förlorat sin mening, står utanför, som längtar efter livskraft, mod och självkänsla. Och tänk vilken kamp det har varit för alla oss att öppna upp de här rummen i Katarina. Vilket motstånd och vilket hat det har mött. Vilken rädsla, vilka projektioner en välbesökt kyrka kan få på sig. Och när jag tänker på det så slår det mig vilken oerhörd kraft vi tillsammans besitter. På gott och ont. Tänk, här står jag, en äldre vit man med teologisk utbildning, och talar om Gud på mitt sätt. Där kören, musikerna, här finns diakonerna, alla frivilliga, förtroendevalda, kyrkvärdar, praktikanter, grannar, nyfikna och säkert också en och annan ateist. Vilket hat, vilken fientlighet vi skulle kunna framkalla mot varandra om vi bara ville. Och tillsammans skulle vi som grupp här också kunna manifestera vår kristna fullkomlighet och baktala alla andra som inte är här, som inte tycker som oss, som är för mycket, som är annorlunda. Vilken kraft vi besitter. Kraft att hata, förakta och förvisa. Men också det som är vårt ärende, kraften att välkomna och visa medkänsla. Tänk om det fanns något sätt att vi kunde lägga ner våra försvar. Vad mycket styrka, hopp och livsmod vi skulle kunna ingjuta i varann. Just nu, just idag. Vi skulle alla kunna lämna den här kyrkan lite starkare, lite ljusare. Mycket mera kraft till våra medmänniskor utanför det här fina rummet. Och ge det ljuset den här världen så väl behöver.
Idag så möter vi texterna två av historiens stora andliga gestalter. De trodde på samma Gud. De tillhörde samma judiska religion. De var vänner. Men de hade helt olika budskap och framtoning. Båda två blev mördade av de som hade den religiösa och politiska makten. Deras budskap är så olika, men de går inte att skilja åt. Den ena är Johannes Döparen, den obetvinglige asketen, sin tids Greta Thunberg, rösten som ropade i öknen och uppmanade alla att omvända sig, att leva som de lär, att förstå att det är på allvar, att det är på riktigt. Och så den andra, timmerarbetaren från Nasaret. Lika med så olik Johannes. Guds kärleksfulla ansikte som helar, läker, upprättar och som alltid inger hopp. Som alltid ger en chans till. En chans till när vi inte orkar eller räcker till. Jesus, den heliga gycklaren som kallas för frossare och drinkare. Som ohämmat umgås med dem man inte ska umgås med. De föraktade under tveksamma former i tvivelaktiga miljöer. Orkar vi ens ta in att Guds son vi sjunger så vackert om kallas en drinkare, en frossare? Var inte orolig när de som förstår bättre kallar det för olika namn. Även kärleken, Gud själv, har fått utstå de värsta av öknamn. När Jesus, Guds kärlek, stod framför dem personifierade så vägrade nästan alla att våga se att den var äkta och sann. Så lätt vi kan förstöra och förgöra varann. När kärleken knackar på dörr så öppnar vi inte. Istället går vi tillbaka till våra fromma grupperingar, fortsätter att vänta på vår befriare, skrattar åt tiggaren och frossaren, den föraktade som erbjuder oss sin hjälp. Somliga rycker åt sig himmelriket med våld, säger Jesus. Men han säger också, var två eller tre är samlade i kärlek så finns redan himmelriket. Tänk att vi inte behöver rycka till oss Gud med våld. Kärleken finns och räcker till för var och en av oss. Närvaron, kraften, friheten, kärleken, livskraften, Guds kärleksfulla ansikte finns här och nu. Den hand som aldrig sviker. Amen.